idag tänkte jag att vi ska snacka om lite grejer som är på gång. Jag ska till Elmia. Hallå allesammans. Idag tänkte jag att vi ska snacka om lite grejer som är på gång. Jag har bland annat tvättat V70. Det tycker jag var bra gjort. Men det är inte det vi ska snacka om. Första saken. Jag ska till Elmia. Och vad det innebär, det är att på lördagen klockan 12 ungefär, då finns det chans att hänga med mig, Halo Jonsson, SH Media, Timo Diffat, Daniel Silverklint och så vidare. Vi kommer ha en fanträff. Så alla YouTubers träffas tillsammans på Elmia klockan 12. Vi har inte bestämt platsen. Och ja, för att träffa oss, hänga med er, för att snacka med er. Så kom dit, jag vet att Timo Diffat ska sälja klistermärken. Massa sköna, roliga grejer kommer hända, så var där klockan 12 på lördagen, Elmia-mässan i Jönköping. Vi kommer ju gå runt hela dagen där, men det är just klockan 12 vi kommer ta oss extra tid till att bara hänga med er. Annars då, vi är på väg upp mot 10 000 prenumeranter. Och när vi når 10 000, då kommer vi släppa merch, vi kommer släppa klistermärken på Kul på jul, vi kommer kunna köpa hoodies. Massa kul. Kommentera om det är något jag inte har nämnt nu som ni vill kunna köpa. För då kommer jag lägga upp det i webbkoppen som är på gång. Många brukar fråga om Nissan 200. Jag har varit inne på besiktningen. Den vloggen just nu är bara kanske 5-6 minuter. Jag vill släppa när det finns mer material. Just nu har jag lagt lite tid på V70 för att få den fräsch. Så 200 ligger lite efter, men det är inte sommar än, så håll ut. V70 är den jag kommer åka i, som en vardagsbil typ. Ja. Och 200 vi åker på bilträff och sånt. Lots of stuff going on. Jag har nyss gjort en challenge med SH Media som ni säkert har sett. Om ni inte har gjort det, så klipp igen en snutt här. Hur fan ska det gå till? Fyra, tre, två, ett. Ursäkta om jag rörde ditt säve. skulle kunna vara det, det är näst klass. Vi käkar ju Big Mac och... Ja, det var jävligt kul. Jag vill gärna ha förslag på mer challenges, så skriv här nere, massa galna grejer ni kan komma på som vi kan utmana varandra i. Jag tycker det är en rolig idé. Det kan vara kul att slippa skruva ibland också, för jag skruvar ganska mycket. Elmia, lördag, Timo Diffat, Silverklint, Halo Jonsson, SH Media. Alltså det är ett jävla gäng, vi kommer ha så jävla kul! Och sen tycker jag att vi hänger ju på A6 efteråt också, så ni lär ju dyka upp på A6 också. Då får ni se den här. Woo! Eller V70! Vem vill inte se V70 liksom? Planerna med V70. Lite vindavvisare. Jag ska ha LED-strålkastare såklart. Bord i rutan, kanske en kul på jultext i rutan. Stänkskydd vill jag ha, det tycker jag är jäkligt snyggt. Alltså Volvo original då, inga Ikea-brädor. Det är ett budgetprojekt, allt ska vara billigt. Jag gillar det konceptet, så det får inte spåra ur och kosta en massa onödiga pengar. If you know what I mean. 200 då. Budgeten där, den är redan rökt. Så att... det kostar vad det kostar. Det kan kosta en hel del, det kan vara billigt. Men Rocket Bunny, det brukar kosta typ 15 000, jag gillar Rocket Bunny. Jag har kollat på lite andra paket också som är snarlika, men har några andra schyssta detaljer. Vi får se vad det blir. Det är en liten snabb uppdatering från mig här på Kul på jul. Om ni tycker att fan, jag orkar inte vänta till nästa film på YouTube, då finns Instagram för er, för där uppdaterar jag minst varje dag. Och Instagramen kan ni hitta här. Där lägger jag upp lite små grejer vad jag gör. Jag la upp idag att jag tvättar bilen till exempel. Och ja, men sånt som kommer komma på YouTube kommer först på Instagram. Så att vill ni vara först, då ska ni följa på Instagram.
Jag får jättemycket förfrågningar om Snapchat. Jag har en Snapchat, men den är privat. Jag håller på att fixa en kul på jul Snapchat. Jag tror jag släpper den i samband med 10 000 prenumeranter-vloggen. Vad tycker ni om det? Jag tycker det blir grymt. Nu ska vi dricka Monster! Innan vi bryter så hade jag en till grej. Vi ska köra en Q&A innan Elmia. Så... Mm. Hur ska vi göra det här? Vi gör så här. Så här gör vi. Om du har en fråga till Q&A, då skriver du Q&A, kolon och sen din fråga här nere. Så att jag vet om frågan är att jag ska få svara på den direkt eller om jag ska svara på den i en Q&A. Så vill du bara svara på något annat, typ en challenge eller någonting, då skriver ni bara, vill ni att det ska vara med Q&A, då skriver ni Q&A, kolon och sen eran fråga. Då vet jag att jag ska lyfta den i min Q&A. Jag kör upp en bild på Instagram också där man kan ställa frågorna till Q&A. Och sen lyfter jag så många jag bara kan i min nästa Q&A och den blir innan Elmia. Skål! Tack för allt ert stöd! Det är ni som gör att jag gör det här. Hade jag inte haft några prenumeranter, hade jag inte haft någonting, hade jag inte fått någon feedback, då hade jag inte gjort det här. För att jag gör det tillsammans med er. Det är det som är det roliga. Vi har alltid filmat det vi har gjort. Nu har jag börjat lägga upp det och ni gillar det. Det är asroligt. Ni är bäst. Ha det bra. Vi hörs. Hej då.